Citare. Jag var en godhjärtad affärsman som bara ville väl. Men en dag bestämde sig kaffebärsgänget för att sticka kniven i ryggen på mig. Okej, nu lurar vi Zettman så vi slipper honom. Vi vill honom ont fast han bara är så onst. Ja, men vi är ju också väldigt onda. Jag blev såld som slav till den onda affärsmannen Sixten Kvidne. Som var i maskopi med kaffebärsgänget. Kvidner var en man som ständigt ville ha.